Hej på er! Välkommen tillbaks till kanalen! Idag kommer det vara ett prank på min kanal. Det är väldigt många av er som vill att jag ska pranka på den här kanalen, så jag tänker why not? Så jag ringde min lillebror alldeles nyss och frågade om han behövde klippa sig, för att jag är ganska duktig på att klippa och jag brukar klippa han sådär. Men jag sa till han att jag vill göra en video på YouTube när jag klipper någon. Och ja, självklart ville han vara med i den här videon, men det han inte vet om är att vi kommer inte ens klippa han idag. Utan jag kommer fylla den här spannen med massa goda grejer, lägga den på mitt tak där ute och sen kasta ner det på han. Så att, ja, det kommer bli riktigt roligt det här. Så tumma upp klippet så kör vi. Så där, vi har vatten i, men vi behöver massa mer grejer. Det ska ju vara riktigt, riktigt gott att få det här på sig liksom. Så barnen åt inte upp sin frukost i morse. Det är lite, vad är det för något? Det är flingor och mjölk helt enkelt, så att... Welcome in. Klart man behöver lite multivitamin på morgonen så att man vaknar upp. Ketchup. Det ska ju lukta gott också, så vi tar lite citron. Äppelmos. Äppelmos. Hamburgerdressing. Så är det bara att blanda runt. Bon appétit! Sådär, nu är vi på utsidan. Brorsan har inte kommit än, så jag behöver rigga upp lite grann. Jag tänker att jag tar den här kameran och sätter på det här taket så jag kan filma när jag kliver ut från det taket. Så att vi får med båda vinklarna helt enkelt. Sen har jag den här kameran som jag har här. Den kommer jag sätta ungefär någonstans här. Så tänker jag att vi klipper den här där kameran står nu ungefär. Så säger jag att min fru inte vill ha hår inomhus och vi klipper utomhus för det är fint väder och så vidare. Så jag tror inte han kommer komma på någonting. Men jag riggar upp den här kameran i alla fall. Förbereder mig att lägga ut den här lilla rackaren där uppe. Så kör vi! Darling you. Ja, jag tror det blir skitbra här. Hej och välkommen tillbaks till kanalen. Idag är jag här med min lillebror Daniel. Och idag ska jag faktiskt ta och klippa Daniel. Så jag tänkte att ni ska få med på det här. Jag tänkte att vi kommer att göra en fade på Daniel upp här. På den här sidan så kommer vi att göra ett streck. Så att du kan lägga allt åt i hållet. Så att vi kallar den här för Gary-frillan. Så det kommer bli nice. Men jag ska bara in och hämta el. Så vi kan koppla in den här sladden. Darling you. Darling you. Åh, fy fan. Du kommer få hem för detta. Ja, han blir prankad. Det kommer inte behövas på kameran ens. Så länge jag får njuta av hem. Oh my god. It's a prank, bro. Åh, detta är svinkallt alltså. Plötsligt blåser mycket. Akta. Holy shit! Nej, inte min keps!
Ja, jävla skit också. Oh my god, böj dig ner för fan. Okej, okay, skönt att få pranka min lillebror i alla fall. Kolla mitt hår. Men, tror du verkligen att någon skulle vilja kolla på när jag klipper dig? Vad är det för jävla rolig video? Vad är det för rolig video? Så länge mitt ansikte är med på bild på kameran så kommer alla tycka om att... Men du har alltid velat vara med på min kanal. Nu fick du äntligen vara med i den. Ja, men inte på en sån här grej. Jag lämnar hans Instagram här i beskrivningen. Gå in och följ han. Tvärskön, ja, bror. Fattar du? Strumpor också. Du kan få ett par nya av mig. Men det var allt för den här videon. Jag hoppas ni gillat den. Tumma upp den om ni gillat den. Vi ses i nästa video. Och prenumerera om du är ny till kanalen. Fattar du?